Överlever våra samfund? Det är den utmanande frågan idag. Håller de gamla väckelserörelserna på att avveckla sig själva? Var deras glansperiod bara en kort parentes? Hur kommer den religiösa kartan se ut om några årtionden? Den andliga väckelse som bröt fram under 1800-talet var dynamisk och mäktig. Bevisligen fanns det en djup hunger och törst i folksjälen. En frihetslängtan som inte gick att stoppa. Guds ingripande var med och lyfte hela nationen ur fattigdom, förnedring och dryckeskap. Det som präglade de fria församlingsrörelser som växte fram var den tydliga förkunnelsen om personlig frälsning. Varje människa utmanades att överlämna sitt liv till Gud. Och det innebär radik innebar radikal uppgörelse med syndigt och felaktigt levande. Förkunnelsen var sträng, den var allvarlig och manade till omvändelse. Men det var allvarstonen, det var doften av helighet som verkade svara mot människornas inre djupa törst och längtan. Budskapet spreds från man till man. Alla var gripna av nöd för sina medmänniskors eviga väl och vittnade frimodigt om sin tro. Gudstjänsterna kallades ofta väckelsemöten och vände sig till dem som ännu inte tagit emot frälsningen. Radikaliteten attraherade unga människor. Missionshusen fylldes av hängivna ungdomar. Predikanterna var ofta starka personligheter. Och skaror av unga trängdes på olika bibelskolor fyllda av längtan att kunna gå i deras fotspår för att rädda en döende värld. Genom frikyrkorna sattes vårt lilla land på världskartan genom massor av missionärer och väckelsen följde i deras spår. Efter ett par generationer hade mycket av glöden falnat. Tillväxt byttes i stagnation. Splittring och lärostrider delade församlingar mitt i tur. Och det blev allt fastare strukturer där varje samfund slog vakt om sina domäner, om uttrycket tillåts. Pionjärerna var revolutionära och djärva banbrytare. Snart byttes detta i bakåtsträvande konservatism. Istället för glödhet, iver att vinna nya människor för Kristus ett alltmera introvert och stilla kyrkoliv. Idag är en stor del av kyrkornas medlemmar komna till hög ålder. Under senare generationer har man i allt mindre skala lyckats överföra tron till sina barn. Framförallt har man inte lyckats överföra entusiasmen för och tron på församlingen. Rader av baptistförsamlingar, metodist och missionskyrkor har dött ut därför att inga nya människor vunnits på årtionden. Pingströrelsen är av yngre datum har fortfarande många stora livskraftiga församlingar. Men jag ser att krisen också flåsar dem i nacken. För 30 år sedan var kanske medelåldern i en kyrka 37 år. 10 år senare 47. Idag kanske 67. Alla som ännu inte fyllt 50 kallas ungdomar på sina håll. Hur ska det gå? Vi ser hur nya ungdomliga församlingsrörelser växer fram. Vi får rapporter från invandrarkyrkor som växer med explosiv kraft. Och gamla kyrkor som har ett levande, lyhört, flexibelt ledarskap kan få vara med om en härlig nyfödelse. För jag tror inte att Gud har övergett Sverige. Han har ett svar på allt andligt sökande som faktiskt präglar vår tid. Men kyrkor som mer och mer distanserar sig från det som var grunden till att de bildades är nog tyvärr, tyvärr på väg ut från historiens scen. Väckelserörelser som inte längre predikar omvändelse från synd. Inte är tydliga med behovet av personlig frälsning. Har tappat sin identitet och utövar ingen dragningskraft på andligt längtande människor. Läsare som inte längre läser. Ifrågasätter istället för att visa sin kärlek i lydnad för sanningen hör tyvärr inte morgondagen till. Man brukar säga första generationen förvärvar. Andra ärver, tredje fördärvar. Ingen rörelse överlever per automatik. Kartan kommer med all sannolikhet att ritas om. Men det som är andligt levande de finner varandra. Och jag är förväntansfull. Jag tror att en ny Jesusrörelse, en andlig förnyelsevåg kommer att skaka om hela kristenheten. Kartan ritas om och inget mer, mer sig likt. Så läget är inte hopplöst. Jag är mycket nyfiken på vad som ska ske i dagar som ligger framför. Att himlen TV7 ens existerar är på ett sätt ett mirakel. Det är kostsamt att spela in och sända TV-program och kanalen får inte några statliga mediestöd. Det är endast möjligt genom att många med villigt hjärta ger sitt stöd till kanalen. Vill du bli en av dem? Du kan sända en engångsgåva eller ännu bättre, bli en månatlig givare. Du ser informationen här intill. På så sätt kan också du vara med och göra det omöjliga möjligt.